Hej på er och välkomna till min och Davids kanal Julle Mandarin. Nu är vi ute med Julle och vi är på väg norrut. Nu är det något problem. Är det problem, David? Ja. Vadå? Nej men titta här, den visar. Nu var det väldigt konstigt. Helt plötsligt så står det att vi har tankat 33 liter. Och du började ju nu. Ja. Amen. Det tänker vi ju inte bjussa på. Man ska kolla på den andra sidan för att se. Andra tanken. Vi får se vad som händer. Det kanske rättar till sig. Ja, det börjar ju bra redan vid pumpen. Det står faktiskt 0 på kvittot, men han tog med sig kvittot i alla fall. Vi får se vad som händer. Ja, nu ser det rätt ut. Ja, skönt. Det blev en ganska så rörig start på den här filmen. Men vi hoppas att resten av dagen inte blir lika virrig. Så vill ni så följ med oss. Vi åker norrut som sagt och vi får se vad vi kommer att ta oss för. Så följ med oss. Vi har upptäckt att vi har glömt brödkniven, lilla brödfatet och vi ska titta efter en ny gammal kastrull till våran koklåda. Hej! Hej. Åh, vad fint det här var då. Tjusigt. Det fanns en annan form här. Nej. Där är knivarna. Oj, den där. Nej, kan ta en sån där då. Ja. Ja, men nu har vi i alla fall så vi kan skära brödet och vad vi nu ska skära. Var det inte där? Det är ju inte de största knivarna, men det kanske... Nej, men de är vassa. Ja. De passar ju ganska bra i besticklådan. Vi vill ha en framme. Ja, men jag har, Ja, du kan lägga dem där nu. jag har ingen annanstans. Snyggt. Nu ska vi koka potatis också. Vi kokar alltså potatis i cirka 5 minuter på gasolen. Och sen så sätter vi ner den i den här koklådan. Det finns lite mer beskrivning kanske hur den funkar i några äldre filmer, men det är kanon. Vi sätter den där i, efter 2 timmar ungefär så är potatisen klar. Kanske lite tidigare egentligen, men 2 timmar så är den okej. Och den blir alltid bra, brukar David säga. Eller hur? Koka inte sönder eller så. Nej, det blir lyckat varenda gång. Ja. Så att... Och vi använder den ju också till ris. Det är väl det vi har provat. Vi har aldrig haft... Ja, du pratade någon gång om vi skulle testa att lägga ägg ihop med... Ja. Det kanske vi ska göra nu.
Vi tar 2 ägg och lägger i kastrullen. Ser Nej, men lite tveksam ut. Nu är det hett direkt. Okej. Jag tog hetvatten. Ja, just det. Så går det fortare. Ja. Allt är det för att vi ska spara på gasolen. Så gasolen räcker länge. Ja, Alltså, vi har nog rekordet 8 kilo gasol på ett år. ja, och alltså med ett år är då alltså vi bodde i bussen ett år. Ja. Vi använder det 4 gånger per dag Ja. i snitt i regel. Inga långkok, men Nej, men lång period var det ju. det blir ju inget långkok när man gör så här. Nej. Är det någon annan som har provat att klara sig på 8 kilo gasol under ett år heltidsboende i bussen eller i husbilen? Så skriv gärna en kommentar får vi höra. Men det är ju så här. Alltså med den här takten vi har idag Som alla andra dagar. så tar det lite tid. Vi ska vara framme i Lycksele har vi tänkt idag. Och det blir vi ju. Men det blir lite, kanske inte förrän framåt kvällen. Men vi har inget specifikt bokat så. Men vi har tänkt oss fram dit i alla fall. Och det kommer nog bli först då. Det är inte långt, det är 30 mil. Men det är ganska långt för att vara oss. Nu kokar det snart. Så. Då kan vi rulla vidare och så kan vi äta om så där 2 timmar ungefär. David, varför använder du en smörkniv när du... För att jag har tagit smör. Har jag tagit i stekpannan för att inte bränna korvarna. Okej. Man steker alltid lite fett eller smör. I det här fallet är det Bregott. Ja. Och Men då tar man med en smörkniv i smörasken. Ja. Naturligtvis. Inget annat. Men det är så här att vi hade ingen stekspade heller med oss. Så nu får vi hoppa över äggen som vi hade tänkt steka. Alltså, det här är alltså vådan av att ha 2 bussar. Ja. Man tror, och vi sa faktiskt och har sagt många gånger att vi ska ha komplett i varje bil för att flytta över och hålla på, det funkar inte. Och ändå så har vi en ganska så detaljerad checklista. Men om jag ska vara ärlig så det här med besticken och det här, det hade jag faktiskt inte preciserat. Jag kommer ihåg potatisskalaren. Så vi har skalat morötter nu som vi ska äta. Men stekspade hade vi inte kommit ihåg. Och det vill jag väl komma på något mer också så småningom. Men det här går ju bra i alla fall den här gången. Så det lär nog bli fler besök. Och det är inte bara av snålhet utan det är också för att det är lite kul. Så lär vi väl besöka några loppisar för att se om vi hittar en stekspade. Det är väl inte så troligt, men vi får väl göra ett försök, annars får vi köpa en på någon ICA-butik. Ja, så går det när man byter bil mitt på semestern. Men vi har ju inte komplett till 2 bilar så att
Men köper vi en, då har vi ju Ja, kanske. ja, men jag tror att det vore bra. För vi tog ju in en del och har inne också hemma, Ja, va? ja. Så att, Kastruller till exempel har vi inte låtit vara kvar. De har vi använt inne också. Men de kommer vi ju faktiskt ihåg för det mesta. Snart blir det i alla fall middag. Och sen så fortsätter vi. Det nästa så man börjar undra om vi kommer fram till Lycksele idag. Jo, men det gör vi väl. David sa när vi skulle duka här och så skalade vi potatis och så. Jag gillar inte att det ligger kvar på fatet, men jag har lite svårt att flytta mig från min plats när vi har satt dit bordet. Och då säger han, ja men det är ju i skogskojan. Det är väl ingen skogskoja det här. Det är våran fina lilla buss. Och nu hade han en kommentar om maten också. Det var ju gott det här. Vad sa du mer? ja, så länge det varar. Ja. Ja, ni ser, vi är inga gourmeter direkt. Det är ganska så enkelt på tallriken. Men det är ju mat. Ja. Och det är ju gott. Och det är prinskorv, det är inte vilken korv som helst. Nej, det är lite finare korv. Jag vet inte vad det var för märke, men den var väldigt god i alla fall. Men vi ska dra vidare snart. Vi äter och sen åker vi. Så vi hinner stanna en gång till. Vi måste ju få eftermiddagskaffe också. Problemet är ju att du vill ju gärna sova lite efter maten. Och även om jag nu skulle få ett ryck och köra så tror inte jag att du vågar sova. så att jag vet inte. Vi får ta det vid kaffepausen istället. Nu ska vi äta frukost första morgonen i Lycksele. Och då säger David, var är osthyveln? Det är tur vi ska åka till second hand. Jag tror jag åker hem. Och hämta osthyveln? Nej, det tror jag inte. Men vi har i alla fall sovit hyfsat bra för det var första natten. Men som sagt, vi måste uppgradera så vi har dubbla uppsättningar. Annars så blir det här problem. Visste ni att osthyveln var en norsk uppfinning? Det var en som heter Tor Björklund, tror jag det var han hette, som 1925 patenterade osthyveln. Han var alltså möbelsnickare. Och han var så trött på det här med att det blev bara tjocka ostskivor när han skar med kniv. Så han uppfann osthyveln. Och ursprunget för den, det var hans idé kom ifrån snickerihyveln. Ja, jag visste faktiskt inte det. Och nu ska vi jaga Tor Björklunds uppfinning. Jag måste väl lägga till att varför vi jagar, det är ju inte för att det inte finns osthyvlar även i Norrland. Utan det är för att vi gärna köper second hand. Så därför jagar vi lite. Så idag blir det ett nytt second hand här i Lycksele. Ingen osthyvel. Här då har vi någon stekspade. Där är en stekspade. Den röda där. Nej, det är inte alls det. Vad kostar den?
60. Där är också en. Kan det här vara något? Den här är ju finare. Ja. Så han är inte riktigt. Men det här är nog. David hittat osthyveln. Det där är ju för de som har problem med, Ja, med och det värk. har inte jag. Nej, men jag har ju problem med mitt finger så det kanske... Nej, men vi testar 10 spänn. Ja, men Det är klart vi köper den. jag vill göra om det. Ja, det får du göra. Bra, då har vi det. Då är det bara jag som ska leta efter ett brödfat och så ska vi fundera på den där kastrullen. Nej, men den skippar vi. Okej. Vi Jag måste tyck- ha något kvar till nästa loppis. Litet brödfat. En tallrik, fast det passar ju som. Det är osthyvel och det är ju bra för framtiden. Nej, Ja, jag sa det. Jag tänker göra om den. Nej, det ska du ju inte. Ja, det tänker jag. Ja, men det här är ju, det kostar ju, vet du, de här. Tar ni pengar här eller bara kort? När vi tar allt. Ta allt. Då får du pengar. Fruktansvärt om det Ja, men det får du ju inte. vadå? Och få mer verk i händerna. Om ni undrar varför hon är så där uppkäftig mot sin kund så är det så att det är min stora syster. Inte den största, men den näst största systern. Vill du ha kvitto? Nej. Det är mycket snyggt, tror jag. Väldigt. Men det är ju svart. Anita, akta dig lite grann. Nej, det tänker jag inte. Men det filmar ju. Ja, det är bra. Och kära någon. Ja, då får du klippa bort här. Jaha, då var vi på loppis igen. Och här hittar vi tallrikar. Hur många var det? 1, 3, 6, 8 är det. 8 stycken för 19 kronor. Kan det vara så det? Men det måste det ju vara eftersom det är Ja, hopsatt. det har uppsatser. De var ju fräsiga. Och de är ju inte använda, det är ju nytt. Ja, jag kan tänka mig att byta. Ja, Men de andra tänker jag inte är bort. nej det får jag vara vill med. Vi köper dem. De är lite, det skulle vara synd inte vara skötter till också. Men det kanske vi hittar någon annanstans. Ja, det är klart att det kanske bara... Men det är flera som är spruckna. Ja, Men det kan de ju inte sälja spruckna. Har du tittat så alla de där är hela? De här. Jo, men det måste de ju vara. ja det Ja. De köper vi. det var ju ett väldigt bra. David fick ju inte förstöra osthyveln för min syster, så nu gör de ett byte och måste testa. Den var ganska bra. Jag ska... Vi borde inte filma, den där är tjockare. Den tycker jag är rätt så bra. Ja, och så den sista. Den är tjockast. Eller hur vi ska se. Jag tror den där är bäst. Ta den nu. Är den tjockast? Ja, de där som Ja, den måste skära en till. Nu är det färdigskuren ost. Ja, de är nästan för tjocka. Men den där tror Den där jag. var mitt emellan. Men det går, ja. Skaft är ju inte så fint. Oj. Det var godkänt. Den var godkänd också. Oj, oj, oj. Ja, men den här funkar bra. Vilken lycka. Fast den är lite konstigt böjd så jag kommer nog forma om den lite grann. I alla fall. Så att den blir estetiskt finare. Okej. Amen. Dagen är räddad. Måste berätta också att vi löste ju problemet med stekspaden också. Vänta ska ni få se. Min syster hade en stekspade som hon inte
gillade för att den var för kort i bladet, tyckte hon. Och för oss så passade den alldeles utmärkt. Så nu tror jag att vi har allt som vi hade glömt förut. Då säger vi väl tack och hej och hoppas att vi ses i nästa film. Ja, det kommer säkert någon fler. Det tror jag med. Men tack för att du har tittat. Och hoppas ni har det bra. Vi har det jättefint. Ja, Solen skiner, ja. varmt och skönt. Väldigt skönt. Och vi har nyss inmundigat en riktig bussmat kanske man kan säga. Av 3 konservburkar och kokt potatis så fick vi till en riktigt god Ja, mätt blir middag. många också. Ja. Ja, så säger vi. Ha det bra. Tack för att ni har tittat. Hej då! Hej då.